Det här är alltså familjen Hesselbom som är på släktträff i brukshotellet i Hallstahammar. De som är min generation och flickor fick gärna en sån här bok. En poesibok. Den förväntades man då lämna till sina kamrater eller släktingar eller vänner. Och min fröken har skrivit den här också. De skulle alltså skriva en vers i boken. De som, vill du skriva min poesibok? Så, ja. Agneta har skrivit i min poesibok, men det är inte det som är det hemskt mest intressanta idag. Utan jag ska läsa något annat för er. Gunnel står det. Rosor vissna, marmor brytes, men ej den vänskap som i trohet knytes. Mormor. Alltså det är Elsa som har skrivit det i min poesibok, och hon kunde alltså den utan till. Och det tycker jag är jätteintressant att ha den. Om det är någon som vill titta på den vackra handstilen så kan jag ha den liggande här. Och jag har gått runt med kameran och pratat med folk som ska få berätta en del minnen. Själv har jag till exempel fått höra att det finns kort på mig när jag springer naken i vattenspridaren hemma hos Carl Oscar Hesselbom. Det här är brukshotellet och vi kan börja med att prata med Ted Hesselbom som är min syssling. Ted Hesselbom heter jag. Helge är min morfar och jag tänkte berätta lite om honom. Jag tror att det finns flera olika bilder av honom och jag tycker det känns viktigt att de finns. Jag har absolut inget anspråk på att det jag säger är sant, men det är min tolkning av verkligheten, så för mig är det en viktig del. När jag flyttade till Stockholm och skulle gå på Konstfack så träffade jag Hanna för första gången, morfars stora syster. Och hon berättade exakt samma berättelse som morfar hade berättat för mig, fast en helt annan version. Jag fick reda på att min morfar var en upplöst, självgod man med mycket adrenalin och idé om att han själv var väldigt, väldigt stor och stark. Och stora syster hade ju en helt annan bild av den här lilla pojken som blåste upp sig. Och det nyanserade lite den bild, för den bild som min mamma och hennes systrar mest har gett om morfar är ju att han är lite jobbigt. Så här. Han stod gärna så här och sträckte upp sig så fort vi skulle vara i kameran. Och han hade liksom militären i sig. Det som hände var, jag föddes ju innan äktenskap. Morfar hade kastat ut min mamma, citat, för att hon var med barn. Med fel person överhuvudtaget, med barn. Hon var hans äldsta barn och det sa också att han egentligen tyckte att hon borde varit en man. Och han hade uppfostrat henne som en man. Det syns inte på något sätt på henne idag. Men det fanns en konflikt och jag vet att jag inte träffade min morfar förrän jag var 5 år. Därför att vi inte helt enkelt fick träffas. Morfar förbjöd mormor att träffa min mamma och oss. Och både hon och flera kom till oss i smyg. Det här har jag inte upplevt, men jag har fått berättats för mig sen var 10 år. Eller ännu tidigare kanske. Jag älskar min morfar, jag älskar honom jättemycket. Jag hade en lång relation och har fortfarande en relation med honom långt efter döden. Därför att jag hade redan flyttat till Stockholm när han gick bort. Och han har varit min mätare. Liksom. Jag sa, om morfar ser mig nu, tycker jag att det är jobbigt då. Och det har varit ett sätt att mäta mitt liv. Har jag gjort bra eller dåliga saker så har han fått vara min liksom, ja, som den som sitter där och är med mig. Så att vår relation är inte skadad av den där starten. Han kanske ansträngde sig extra mycket för grund av det. Det har ofta varit en diskussion om rättvisa och orättvisa mellan hur kusinerna har fått behandlats hemma hos mormor och morfar på Enneborgsvägen i Malmö. Och det här har säkert varit en del av det här. Jag tror att han var en ganska stukad person. Jag tror att han var förälskad i den här kärsten som dök upp i mitt liv när morfar gick bort. Som den här Torbjörn som är hennes son som är lika gammal som mig. Fanns inte i vårt värld. Kanske fanns de i morfars värld, för morfar åkte ganska ofta till Blekinge för att hälsa på sin mamma och släkten. Och han gjorde det i typ av affärer och andra saker. Så jag vet inte, och det verkar inte min mamma heller veta om han hade. Men Gunnel, min moster, som är min gudmor, hon berättade för mig här att när hon var liten så brukade hon bläddra i morfars plånbok. Och i den hittade hon ett foto på en flicka med en stor sätt och frågade vem hon var. Och då hade morfar sagt, ja men det är en flicka från Blekinge, punkt. Och det är antagligen Kerstin då, min mammas stora syster då. För jag har alltid trott att mamma var äldsta syster. Och jag är då äldsta barnbarnet och en av de äldsta i hela den här kretsen i den generationen. Och det känns så här lite, jag är nu lite som morfar, lite upplöst och lite så här stolt. Lite för mycket släktgrej. Och jag vill också i det här berätta, när min man Peppe var med förra gången.
så träffade han Gun-Britt, min moster. Och de blev liksom ihopknuffade för att vi andra skulle gå och fixa för festen. Och hon har rätt många negativa berättelser om morfar, som hon hoppas jag hon vill berätta själv. Men hon gav också min man en ny bild av min släkt. Inte den stolta som jag hade kanske berättat en tolkning, utan lite mer allt det kritiska. Att de var lite fåfänga, att helst borde man tro att de är något. Det finns en myt runt det här att morfar växte upp på ett slott, fast de var ju tjänstefolk. Och de fick byta bort sitt Hässelblom. De fick inte heta Hässelblom för att de var bara tjänstefolk. Så de hette då Andersson, tror jag. Och, men att de själv hade en idé om att de kom från någonting som var lite finare. Så att de var som, ja, men som är härskap på tjänstefolkfilmer. Tjänstefolket som levde nära adeln, eller de fina. Och tog deras manér och till sig och levde med det. Jag tror att många av oss har präglats av det. Jag tror att min klassresa, som jag tror att jag gjort, eller som jag vet att jag gjort, har påverkats av min morfars bild av att jag ändå var värd att ta plats. Alltså den typiska arbetarklasstraditionen, tror jag, säger det, att du inte är värd att ta plats. Så jag har en jättebra relation till min morfar, trots att han kastade ut min mamma när hon visade att hon var gravid. Sune, ja. Morfar var ju statare på ett gods i Blekinge, Johannishus. Och morsan har vid något tillfälle berättat att de hade alltid skor på fötterna när de gick till skolan och kläder att skyla sig med när det var kallt. Därför att statastadgan sa att det var godsägarens uppgift. Är det så denna förhållanden som våra föräldrars generation då där nere har vuxit upp under? Enligt min uppfattning så var de inte statare, utan greven heter alltid Wachtmeister. Han tog väl hand om all personal med de villkor som gällde innan arbetarrörelsen kom till makten i Sverige. Och där handlade det om ett ömsesidigt intresse mellan kapitalägaren och de anställda. De anställda, kvinnorna arbetade i laggården med att mjölka i huvudsak, och männen ute på fälten. Våran morfar, han kan man säga gjorde en karriär genom att han blev stallförman. Och som sådan så hade han ansvaret för att utfodra alla arbetshästar, och det var ett 20-tal i ett stort stall. Det här var under kriget, mina minnen kom från krigsåren. Det jag ofta var nere på somrarna där för att äta upp mig. Och han hade också ansvaret för aven, hästaven, genom att greven hade en avelshingst som jag glömt bort namnet på, men Uno, som vi sen morfar döpte en av sina söner till. Och denna häst Uno, han hade eget rum, egen spilta. Där fick man inte gå in, för då kunde det hända elaka saker. Och nu fick vi höra här att de som besökte mormor och morfar, de fick alltid en enkrona. Och det kan jag förklara vad det berodde på. Det var nämligen så att det kom då ston som skulle betäckas av hingsten, och det betalades en språngavgift, men morfar fick dricks om han särskilt såg till att det skulle bli ett bra resultat, va? Så att man lämnade då enkronor, jag kommer inte ihåg hur många, det var säkert mellan 5 och 10 enkronor, direkt till morfar, som då svarade för att hingsten gjorde sitt jobb på ett bra sätt. Va? Och jag har klart minne av att morfar hade en stor flaska i sitt lilla kontor, fylld med blänkande enkronor. Och därifrån kunde han då dela ut till alla barnbarn.
var ett långt svar. Det var mycket bra svar. Det var många nyheter som jag inte kände till och det som jag har tolkat av uttalanden jag har hört. Andra uttalanden som jag har hört är ju då att mormor tyckte att hennes barn var de finaste och bästa, och det tycker väl egentligen varje mamma. Men Gunnel här har en mycket intressant detalj att berätta då hon har sett bilder där våran föräldrageneration är avbildad tillsammans med andra barn som inte tillhör vår släkt. Och vill du säga skillnaderna då? Hur man kunde se, där är Elsas barn. Nej, Carl Viktors barn sa man, men det var Elsas förtjänst. Det var ju så att man kunde se på flickorna om det var Elsas och Carl Viktors barn eller inte, för de hade långt lockigt hår som var utkammat och tjusigt, sidenhårband och fina klänningar i glada ljusa färger. Mm. De andra barnen hade svarta klänningar med långa follar och de hade inte kammat sig den veckan, och så hade de gärna nälva under näsan. Ja, och de var alltid renast. Och det var faktiskt folk som frågade, hur kan det vara så rent här med så mycket barn? Jag vet varför. Det var Elsa. Hon var manisk med detta. Och tvättade sig och detta. Och kom inte här om inte du har tvättat händerna. Och det var hit och det var dit. Och vad man skulle göra innan man skulle lägga sig. Förhållandena som de växte upp under då. Ett eget hus. Barnen sov väl de allra flesta uppe på vinden i halm. För att sköta hushållet då med så många barn och där båda föräldrarna var upptagna med jobb. Vad fick barnen göra för att då vakta? Morsan har berättat att hon vaktade alla sina syskon, och det är det som bland annat har bidragit till hennes senare mycket positiva syn på barn överhuvudtaget, inte bara de som är släkt. Ja, men alltså det var så att alla barn fick hjälpa till efter förmåga. Det gick inte att hålla på och leka och sova. Såga ved, bära ved, hämta vatten. Ja, jag vet inte. Och städa, torka disken och diska. Min mamma fick stå på en pall när hon skulle diska, för hon nådde inte upp. Men diska skulle hon göra. Det var inget med det. Det var inte så att någon... Min mamma var yngst. Ja, men hon fick diska. Ja. Men det var inte så att man kunde säga som man sa idag, nej, jag vill inte. Utan det var, nej, det tror jag inte, men man gjorde det man blev tillsagt. Punkt. Och jag tar, där har du en intressant aspekt, Simne. Du var på väg här att visa ett sätt att uppfostra. Gunnel är av den uppfattningen att man använde inte det i Anderssons familj. Är det så? Jag tror faktiskt inte. Min mamma har aldrig blivit agad. Jag har heller aldrig blivit agad. Nej, inte jag heller. Nej. Men det fanns nog. Männen slogs. Ja, men det fanns nog så att om man hade gjort något väldigt ryssligt, om man var pojke, så kunde morfar använda. Jag kan berätta om en incident då. Våran pappa är ju ingift i familjen Andersson, och vid ett tillfälle när vi var osäker, 4 eller 5 år, Tedde och jag hade kastat in småsten i färgaffären nere vid Lindstigen, och affärsinnehavaren ringde hem till farsan. Farsan var polis, hade jobbat skift på natten, blivit störd av telefonsamtalet, och när vi kom hem då fick vi ett par riktiga örfilar och en ordentlig utskällning för att vi hade kastat sten in i affären. Vi kastade aldrig sten in i någon affär sen. Jag måste ta upp en annan sak som jag tror Ingmarie eller du har berättat. När Elsa och Carl Viktor var nygifta så hade Carl Viktor druckit sig berusad en kväll, och det där tog Elsa så hårt att hon tog Hanna, som då var född som enda barn, och gick från hemmet hem till sin mamma. Först lämnade hon Hanna hos sin svärmor. Ja. Sen gick hon själv hem till sitt föräldrahem. Sen blev det då förhandlingar på något sätt som innebar att äktenskapet fortsatte. Han fick ödmjuka sig. Det var inte lätt. Nej.
Hej, Anneli heter jag och jag är barnbarn till Hanna som var äldsta barnet till Carl Victor och Elsa. Min pappa är det yngsta barnet som Hanna fick och han heter Lennart och jag är hans äldsta dotter. Jag fick reda på idag på denna släktträff den 12 augusti som att jag är den första som kommer föra vår generation vidare. Jag ska bli mormor. Ja, jag kanske ska berätta lite om mig själv. Jag har en lillebror som heter Christer som också är faktiskt här idag. Sen har jag en lillasyster som heter Erika som dock inte är här idag. Själv har jag då två barn, Lin som är den som ska föra första som föra släkten vidare och sen som är 23 år. Sen har jag Patrik. Han är född 91 och är 26 år idag och min dotter är född 94. Det jag är lite känd för nu i släkten tydligen är att jag dansar väldigt mycket och jag är till och med bugginstruktör. Sen har jag skapat någonting i dansvärlden som heter Gula dansbandet som har varit väldigt uppmärksammat nu sista tiden i massmedia. Gula dansbandet, kanske är många som undrar vad det är. Jo, jag dansar som ni hör. När man är ute och dansar så är det väldigt stort tjejöverskott. För att slippa stå flera låtar så startade vi, var vi ett gäng tjejer som fick en gratiskurs att lära sig att föra. Hur ska man då veta att en tjej kan dansa bägge rollerna? Jo, vi har ett gult band på handleden eller i håret. Gul klänning till exempel. Det var jättepopulärt. Vi startade en Facebookgrupp på Facebook. Vi är över 800 medlemmar idag. Vi startade i november 2015. Ja, precis. Killarna började knorra för de tyckte inte det där var någon himla bra idé. För de tänkte att vi kanske också vill lära oss att följa. Vilket gjorde att de fick också vara med. De började lära sig att följa. Så nu är det så att de som har gula band kan både föra och följa. Och de som bjuder upp vet att du som är gult band, du kan både föra och följa. Då byter vi parter inom dansrollerna och det är jätteroligt. Därav vi krossar könsrollerna inom dansen. Ja, det var jag, Anneli, som är alltså barn till Lennart. Hannas yngsta son som var äldsta dottern till Elsa och Carl Victor. Min egen erfarenhet är att morfars favoritmat det var stekt fläsk. Ja, och då hade man ju egen gris som väl räckte ett tag. Åtminstone efter det att barnen hade lämnat. Annars så när jag åkte och handlade på mormors uppdrag, jag cyklade iväg genom skogen där med lite pengar och så fick jag köpa cola också. Men då köpte jag alltid fläsk till morfar. Ja. Hade de ju eget potatisland? Jag har inget minne av vad de åt, men jag vet att när man kom dit så fick man våfflor. De var så goda, ingen har någonsin gjort sådana våfflor mer, jag vet inte varför. Och en annan sak som var speciellt, det var ju när jag var ett år eller så. Då kom det stora gäng som åkte tåg från Karlskrona till Johanneshus. Och vad hade mormor då? Ja, det vi skulle kalla för smörgåsbord idag va? Laddat upp alltså med allt. Köttbullar och prinskorv och omelett och sill och Janssons festelse. Och då så sa hon så här, visste du att vi skulle komma? Nej, det kommer väl alltid någon med 11 tåget. Så det var bara att sätta igång. Det var inget med det. Mm. Hur många som helst kom vi då och där låg vi också huller och buller hur många som helst där på vinden. På söndagarna så kommer jag ihåg mormor i svart huckle och lång klänning cyklandes iväg till kyrkan varje söndag. Hon var starkt troende. Och det var inte Carl Victor. Sen har Olle berättat och jag har sett själv att Elsa, mormor då, hon läste kärleksnoveller ur någon veckotidning.
Hemmets journal. Hemmets journal. Och där satt hon vid köksbordet och grät och Olle fick trösta henne. Hon satt under fönstret som var vid sidan om skafferiet när den här tidningen hade kommit, och då fick man inte störa henne för då skulle hon läsa den här berättelsen. Sen läste hon Triumf, som var någon slags sån här tidning som kom till, nej jag tror det var sånt som kom till lantbrukarfamiljer, och där var det liksom, idag skulle vi kalla det för vitsar, och då kunde hon säga så när man kom om det hade varit någon extra rolig vits, va? Ska jag läsa en skojbit i Triumf för dig? Det var en vits. Sen var det en sak till. Elsa åkte till Stockholm själv, utan Carl Victor, med en väninna som också hade en dotter i Stockholm, liksom er mamma var det då. Och då sa den här andra väninnan, jo Elsa, det är en sak, du vet, alltså, i Stockholm är det ingen som har chalett. Har de inte? Nej, men man kan ju inte gå ut utan att ha något på huvudet. Vi som pratar om muslimska kvinnor idag, va? När de har hatt, alltså, då får jag väl åka till Ronneby och köpa en hatt. Så gjorde hon. Sen åkte de två tanterna tåget själva till Stockholm. Ni må tro det var ett äventyr, det var som att skicka en 10-åring till New York idag. Men det gjorde de. Och sen blev morfar avundsjuk, så nästa år var han tvungen att följa med. Och då var de på Solvalla. Ja, det var det jag skulle säga. Då var han på Solvalla. Min pappa ville visa de här vackra djuren för morfar. Jag tror inte han var särskilt uppskattande. Han tyckte inte att hästar skulle användas på det sättet. Det har jag också minne av, för jag var med på Solvalla där. Och efter att han kommit hem och vi talades vid, för han måste ha bott hemma hos morsan, så sa han att han såg på ögonen, ungefär som Nils Ferlin, varför har hästar så sorgsna ögon. Farmor Hanna betydde jättemycket för mig. Jag var väldigt ofta på hemma hos henne på helgerna. Och hon gjorde alltid så himla goda skinksmörgåsar, kommer jag ihåg. Och det man kommer ihåg från farmor Hanna var mycket att hon alltid skulle ha äkta smör. Och det var Bregott. Och det var riktig grädde. Allt annat var plast och det var inte bra. Och varje morgon så när man kom och satte åt frukost med henne, då öppnade hon skafferiet och så tog hon sin liten hutt och så sa hon alltid, det är bra för hjärtat, sa hon varenda gång. Jag har dock inte följt det rådet, men man kanske skulle göra det, inte vet jag. Men hon var ändå faktiskt 95 år gammal, så det var ju faktiskt en kanske ganska bra investering i livet att ta de här huttarna varje dag. Jag vet att jag firade mycket, var med henne på somrarna också. Jag var mycket, mycket ute i Vaxholm när hon var kattvakt. Hemma hos Sune, som är hennes då äldsta son. Kunde vara där 2-3 veckor med henne när hon bodde där. Och jag bara älskade det. Farmor betydde så himla mycket för mig. Och jag vet varje gång man träffade henne så fick man alltid en slant. Och så sa hon att Anneli, du är mitt speciella och mitt mest omtyckta barnbarn. Och det gjorde mig så himla varmt i hjärtat. Men farmor, fy på dig, kan jag säga det till dig nu. För att jag har hört att du har sagt likadant till alla dina barnbarn. Och jag som trodde jag var det mest speciella.